Hej. Hej. Ja, jag tänkte bara be om ursäkt för brorsan. Han är precis bruten nyckelbenet, så han är lite sådär. Ja. Okej. Okay. Ja. Förlåt, Billy. Billy söt man. Bög. Ja. Billy. Hej. Karl-Åke Stanley Öhman ska det vara. Angenämt. Ja, angenämt. Jasmin heter jag. Okay. Jag är vikarie på glasmästeriet. Okay. Så att jag är här över sommaren. Yeah. Ja. Okej. Okay. Bor nice. I Luleå. Ja, oh, fan. Annars. Ja, oh, det är bra. Det är kul. Eller fint som fan. Bra stad. Mm. Yes. Fint som fan. Oh, hej! Ja, titta där. Jag älskar katter. Ja. Hej! Ja, det där är min jävel. Eller min, ja. Det är ägaren. Det är inte grannens eller så, utan det är min. Mm, fint. Jag har en Burma som heter Stella. Åh, oh, fan. Mm. Fint. Vad är det för oss? Ja, det är också en Burmos. Burmos. Eller vad det hette. Eller det är det från början. Sen har det blivit lite blandfärs. Eller blandras. Så. Ja, alltså jag tycker verkligen att katter är världens bästa vänner. Eller jag, ja, Stella är min bästa vän, typ. Ja, okej. Mm. Vi har det bra. Ja, jag kan ju också vara en vän. Som en pojke. Eller pojkvän. Eller en kar. Karavän, om du vill ha en. Eller inte intresserad av sånt umgänge med människor också. Ja, eller vad du kanske vill komma och hälsa på mig och ställa någon dag. Om du vill. Eller, ja. Ja. Eller, okej. Okay. Eller menar du som ett... som att ses, bara du och jag, typ? Eller som ett hembesök mer, eller... Ja. Eller som en dejt. Kanske. En dejt?